Vad får oss att skratta? Hör ni där bak? Ja! Ah, det var ett konstigt ställe att höra på. Okej, då var vi igång! Vi frågade 1000 personer vad som får dem att skratta och 12 personer svarade. Ordvitsar. Hej, jag skulle vilja ha gardiner till min dator. Till din dator, varför det? Därför att det är en Windows 95. 25 personer svarade lytes komik. Mina damer och herrar, skäggiga damen. Var det du? Ja, det var det. 75 personer, hela tyckte att blondinskämt är det roligaste. Hej, jag skulle vilja ha en Big Mac & Company, tack. Jaha, det här är faktiskt ett bibliotek. Men oj, förlåt. Då skulle jag vilja ha Big Mac & Company, tack. Sex skämt däremot gillades bara av 12 personer. Om man onanerar för mycket, då blir man blind. Morgan, här är jag. Vad sa du? Var? Här. Kläder tycker många är väldigt roligt och extra fett, festligt blir det när Filippa K visar upp sin nya garderob. Hej, jag heter Filippa och det här är min nya garderob. Filippa? Ja. Men K då? Ja, lite kanske. Underbältet humor gillades av 30 personer. Bara vän var jag. Mina damer och herrar, damen utan underkropp. Var det nu? Ja, det var nu. Mäh. Upprepningshumor gillades bara av 17 personer. Var det nu? Ja, det var det. Mäh. Och detta får mig osökt att tänka på slapstick som gillades av 75 personer. Men vad är då slapstick? Ja, klassiken är ju bananskalet. Ja, slapstick, det handlar alltså helt enkelt om den enkla att man... Att man överraskar. Att man helt enkelt... Ja, slapstick, det går ut på att... Man har timing, Pernilla! Slapstick går ut på timing. Och att man kan hålla på hur men... länge... Ja. Nu vet jag vad ni sitter där ute och tänker. Varför kör de inte revy? Nu ska vi bjuda er på skoj. Sketcher, musik, ballett och boj. Dags för revy. Med blommor så bort som ni. Och från revy är steget inte särskilt långt till fars. Av 1000 tillfrågade personer så var det 62 som gillade fars bäst. Oh, José, min hemliga älskare, kom. Min man Jonathan, han är på konferens i Glasgow. Och han misstänker ingenting. Vad hände med den där äckliga blondinen som han höll ihop med förut? Jag färgade håret. Ja. Vill du ha en whisky? Ja, tack. Vad var det? Va? Jag hörde nycklar i hissen. Nej. Steg i trappan. Ja. Oh, fort! In i garderoben. Ska vi göra det i garderoben? Nej. Jag gömmer mig i lampan. Älskling, Jonathan, din man. Om du undrar vad jag har varit så har jag jobbat över. Älskling. Ja. Min fru är inte hemma, du kan komma in. Vad mörkt det är, jag fattar ingenting, ja. Ställ, du kan hänga av dig i garderoben så tänder jag här borta. Den här satans lampan fungerar ju aldrig. Vad det sa vi, slampa? Nej, lampa. Du kan hänga av dig där borta. Så ja. Vill du ha en whisky? Spanjor här, ska du göra det? Va? Ja, jag fattar ingenting, ja. Hola. José. Jonathan. Vad gör du här? Jag kommer ut ur garderoben. Är ni såna där fikisar? Nej. Jaha, nu fattar jag ingenting. Aha! Vad gör du här, Sharon? Ja. Från fars.
är steget i sin tur inte särskilt långt till buskis. Det är väl egentligen bara ett par tokiga glasögon och en festlig dialekt, eller hur Ola? Vet du vad det är för likhet på min käring och en stekpanna? Nej. Nej, båda fräser när jag stoppar i korven. Ja, steget var kanske ganska långt, trots allt. Ja, stand up då tänker ni. Hur många gillade det? Ja, det var hela 104 personer som gillade stand up. Fast det var 8 som ångrade sig. Wow, vilken underbar publik ni är. Jag tänkte köra lite improviserat här idag. Ge mig ett ämne, vilket som helst. Kom igen, ge mig ett ämne. Schlagerfestivalen. Något annat. Barack Obama. Jag improviserar. Kiki Danielsson. Klimatförändringar, ja. Ja. Tycker ni att det är varmt här? Pröva då att ställa er i hörnet, för där är alltid 90 grader. Hörrni, har ni tänkt på att barn är ju faktiskt helt värdelösa på det mesta? Min dotter kom hem och hade ritat den här häromdagen. Ja, man ser ju att det ska vara en mobiltelefon, men fy fan vilken dålig teckning. Jag får tänka på en kompis till mig faktiskt. Så en riktig blond, oerhört blond, som gick in på ett bibliotek för de var så jävla hungrig, va? Och, eller ja, hon visste inte att det var, ja ni fattar sen, hur, ja i alla fall, så gick hon in där och skulle ha en Big Mac och, ja men det, ja, det kommer, skit i det, ja i alla fall, hon gick in där och så skrek hon så här, ja vad har ni? Och då sa hon då som jobbar där, jaha, vad är det här för en restaurang? Ja. Alldeles oavsett vilken genre som du tycker är roligast, så är vi här för att med humorns hjälp kämpa för varenda unge.